Jag ska ta och bestämma vilken av kvantiteterna som är störst. Jag beräknar då f av 0. f av 0, det är alltså då funktionens värde när x-värdet är 0. Så jag ersätter x här med 0 så får jag 0 i kvadrat. Minus 2 gånger 0, minus 3. Det här är då 0, minus 0, minus 3 som är lika med minus 3. Sedan då f av 2. Ersätter jag alla x med en 2, så får jag 2 i kvadrat minus 2 gånger 2 minus 3 4 minus 4 minus 3. 4 minus 4 är 0 minus 3 är det samma som minus 3. Så funktionens värde när x är lika med 0 och funktionens värde när x är lika med 2 de är lika stora. Så svars alternativ C här.